som påstår kan du komma med något sånt här? Bara en tidning. En jakttidning. Det är min man. Han är jägare. Fast nu jobbar han på slakteriet. Han prenumererar på massor med tidningar. Ibland kommer det så stora brev att de inte går ner i brevlådan utan man måste ringa på dörren. Jag får aldrig så där stora brev. Hej. Där är ingen hemma. Det här brevet går inte ner i lådan, det är för stort.
Jag ville bara... Brevet? Har det tagit någon skada? Jag har inte öppnat det. Jag ställde det här inne. Du kanske vill komma in och titta och se att det står bra? Jag har inte tid just nu. Men min man kommer inte hem från 9:00. Om det är något riktigt viktigt brev kan det hända att jag måste gå en andra tur. Då är du välkommen en andra tur. Kära du. Det är sorgligt. Helena! Jag är hemma nu. Vad är detta? Nu vill de placka på mig någon prenumeration igen. Det får man så helt rasiga tidningar. Ska jag fan inte ha något? Om det är posten så ska brevbäraren ha sig en smäll på käften.